Den är på nu. Får du sträcka upp lite till. Så han tittar lite grann inåt. Han ska vara ställd i nacken. Och det nackstycket är rätt. Bara sträcker upp tygen lite. Trampar ner höger häl och känner att det är kring den han ska runda sig rätt. Rider lätt, långsamt, bra. Närmare. Böj lite till höger. Att du bara sträcker upp tygen ytterligare lite grann. Mer mot dig. Huvudet är rakt på dig. Rätt. Han ska runda sig kring innerskänken. Sträcker upp högertygen ytterligare lite. Emot dig. Skänken hjälper till och understödjer. Rätt. Sätter dig ner. Håller ställningen. Dra tillbaka höger armbåge lite grann mot dig. Rätt. Perfekt. Sträcker upp dig. Sträcker in armbågen mot din sida. Rätt. Vrider på huvudet lite mer framåt. Perfekt. Sjunker ner. Bromsar med sätet. Tänker. Skritt. Strålande.